Då hälsar vi välkomna till ytterligare ett travmagasin här på Rekat och Klart. Det är nyårsafton, det är finaler eller Winterburst avslutning. Axevalla i all ära, men vi måste först klappa oss lite själva på axlarna. Igår var det ju Örebro-travet. Ytterst nära 7-1 återigen. Båda satte sina spikar och Robertson. 5 spikar och 5 möjliga nu på slutet i våra magasin här. Och ja, Carry Cash nämnde vi också till 9% igår. Och ja, Eddie West kanske inte var kanske vi inte var själva om att hitta till 66%. Men du hittade ju Björn Goop där i avdelning 5 med Mario Mark. 22% till slut. Men ja, jag tycker vi... Ja, man kan, ja, vi måste klappa oss själva på axeln. För formen just nu, den är ju glödhet måste jag säga. Eller vad säger du, Robertson? Ja, jag håller med. Vi är riktigt rätt på det nu. Jag menar, vi ligger mellan 6 och 7 rätt här nu. Kan vi pendla mellan det så har vi ett bra program. Och ja, jag hade ju gropen där som spiker. Jag får erkänna, jag trodde den skulle bli en 50-procentare när jag såg startlistan. Men den var inte ens favorit ju. Så det var en riktig spetsslutvinnare. Ja, återigen plus på... Travmagasins andelen där nu, den är ju belönad med 3 stjärnor på ATGs tillsammansbolag. För de som inte vet, Robertson, hur hittar man våra andelar egentligen? För jag har fått några frågor där, det är inte alltid jätteenkelt, men vad vet du vad man kan hitta dem? Eller, jag brukar alltid dela dem på min Facebook i alla fall, om man följer mig där. Och sen försöker jag alltid dela dem på Twitter. Som man kan länka via den. Annars är det ju på ATG och man får söka på tillsammansbolag och direkten är det, va? Ja, precis. Det är direkten som är, får man söka på, direkten Kalmar som är som har våra återförsäljare av andelar. Man hittar dem även såklart på rekatochklart.com. Skrollar man lite där på första sidan så hittar man alltid andelar och där ligger de olika travandelarna uppe och då kan man bara klicka på någon av de som man är sugen på där. Så rekatochklart.com är det säkraste sättet. Sen kan man alltid hitta på andra sätt också, som du säger, våra sociala medier och så vidare. Men för er som undrar där så finns de alltid på rekatochklart.com. Mm. Med det sagt så vill jag också säga det, gillar ni det ni ser och tycker vi är ett bra jobb, och just nu kan man ju inte säga annat än att vi gör ett bra jobb, det måste vi vara. Nej, nu är vi på topp. Ja, då får man njuta av det, och som en travspelare vet man att det alltid kommer svackor, så att det gäller att håsa sig själv lite nu när det går bra och verkligen fortsätta göra jobbet, för det måste vi säga att vi gör. Och gillar man det, då klickar man på prenumerera-knappen här nedanför. Och tycker man även om våra program som vi gör och gillar det man lyssnar på, då klickar man på tummen upp. Och man slänger gärna iväg en liten kommentar om man har något att komma med själv. Det är alltid roligt att kunna diskutera lite med följare och tittare där ute. Och gillar man inte det man ser, då stänger man av och byter kanal. Så enkelt är det. Eller hur, Robertson? Japp. Jajamän. Finaler på Axevalla på nyårsafton. Winterburst-finaler. Oj, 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 säger jag. Vilken... Och även om vi inte kanske fick den här... super jackpotten som man kanske förväntade sig, så är det ändå jackpot. Och vilken omgång, Axevalla med sitt långa upplopp, längst upplopp i hela landet och fulla startfält, och det ser vidöppet ut på förhand. Det är i alla fall min take på det. Har du någon take på det? Och framförallt, jag håller med dig helt. Dels som du säger, det klassiska med, som man alltid säger, med långa upploppet, men det är ju utslagsgivande, så det är ju inte en klyscha. Utan sen många lopp, några med volt, flera volter, tillägg, lite ojämna fält. Ja, det är en riktigt, riktigt rolig omgång alltså. Ja, och för oss som är hardcore-analyser har jag också kollat väderleksrapporter inför Axevalla. Den kommer man ju följa in i det sista, men det ser ut som det kan bli tunga förutsättningar. Det kan regna lite dagen innan och så vidare. Och ja, det här känns som ett... Det här är ett mandomsprov om något att sätta den här V7-an, tycker jag i alla fall. Men vi såklart, vi lägger ner mycket tid och gör vårt bästa. Och vi ska som sagt fortsätta våran spikform och bygga en grund att stå på. Ja, men vi, annars om du har något att tillägga, Robertson, så rullar vi igång. Det gör vi. Vinterviruset har kommit. Vinterviruset. Innan bara vill jag bara kolla nu. Axevalla har du varit på många gånger. Jag har varit där också. Som spelare och tittare då. Men kan du säga någonting förutom att det är ett långt, långt upplopp? Är det något man ska tänka på kring just Axevalla? Nej, det är faktiskt... Det brukar vara bra underlag och allting. Utan det är just upploppet som är annorlunda där. Att man tycker aldrig man kommer i mål liksom, när man...
Jag vet, jag satt i ledning någon gång där och man tyckte det var klart och det kändes som man skulle till Sibirien innan man var i mål. Så det är upploppet lite som är det stora. Ja, det är annorlunda där. För en spelare så tänker man, det är bara några meter till. Fan, det ska väl inte vara så svårt. Men nej, det är verkligen så. Men det känns som att man aldrig kommer i mål. Det är så när man kör lopp också. Eller? Ja. Det är som sagt, det är inte många meter. Men just känslan är att det är många meter. Så det är verkligen något man ska ta med när man analyserar. Ja, och vi ska ju analysera här nu då Axevalla. Vi ska göra en liten spikslag och bygga en grundrad som man som spelare kan använda sig av. Eller så går man in på Rikat och Klart och köper några av våra andel och hänger med. Nyårsafton, det är lördag. 15.00 spelstopp. Lite annorlunda även om det är lördag, men det är såklart nyårsafton. Och vi börjar då med V75-1, 2140 meter voltstart. Och ja... Man kunde ju få en enklare inledning på omgången i alla fall. Nästan känns som svåraste loppet inleder och ja, det kommer kosta om man ska sträcka på här kan jag säga. Men har du någonting att gå på, Robertson? Jag har tyvärr ingen rolig spik här bara. Det ska jag inte säga. Jag är väldigt inne på två Attention Please. Min mycket gode vän Madsen tränar. Är riktigt på gång och ska vara stabil och snabb ut i volt. Så... Riktigt rolig vinnare, nummer två. Ja, den tar vi med oss. Och sen vill jag även varna för, vad heter det, 12 Chantal Jett som har varit borta länge och kom tillbaks med kraftig sparade comebacken här och en häst jag tycker om. Bra spår 3 i volten där på tillägg. Så 2-12 är mina hästar jag nämner. Men du, vilken du än nämner i loppet så har du inte nämnt fel, känns det som. Nej, lite så är det. Jag ska lyfta fram nummer 9 där, Make It A Star. Folk kanske tittar av och säger två galopper de två senaste starterna. Det är såklart inte positivt. Men därför 3 starter sen gjorde en riktigt bra lopp med Claes Sjöström som vi fick så mycket feedback från sist på Solvalla där när jag var på plats och träffade honom. Då gjorde den ett riktigt bra lopp, Make It A Star. Och efter det har den gjort galopper då och inte liksom... Den har inte varit tom i mål vid galopperna, så man har liksom inte heller fått ut den formen. Så det kan vara så att formen fortfarande finns där, trots de här galopperna, för man har aldrig fått se det. Och nu felfri, 8% tycker jag är jättetid i det här loppet. Juno Rapid där får ju Åke Svanstedt i vagnen, spännande, han kommer hem och kör. En sån här som kommer säkert sträckas mycket på just Åke Svanstedt, att han kommer hem och så vidare. Men det här är en bra häst som... tål att göra en hel del själv och ja, kan ånga på här på Axevallas långa upplopp. Och sen en annan skräll, nummer 11 där, Loaded Leila. Marcus B. Svedberg kör själv, han har flera hästar i loppet. Han tycker att han har likvärdiga chanser med alla sina tre. Men Loaded Leila är ju också 8% bara och... ja, det gjorde det riktigt bra där som tvåa näst senast. Och senast så var det riktigt, riktigt tung bana. Och om det blir tung bana igen här nu på Axevalla, då här är det här är en tank som går hela vägen in i mål. Så att, definitivt. Det kommer passa väldigt bra på Axevallas bana där. Så att, ja, vi kommer ju ta några streck här i avdelning 1, det är vi överens om. Frågan bara hur många helt plötsligt. Och det gäller som sagt att försöka... Ja, som spelare kan man se det här loppet på två sätt. Antingen försöker man koppla grepp då, ta bara 2-3 stycken att koppla grepp, för många kommer sträcka på. Eller så får man bara offra det här loppet och ta många och överleva det, för det här är ett riktigt, riktigt svårt lopp. Så att, ja, om man bara tittar på loppet också, det här är ju favoriten i loppet i sträcka på 14%. Hur ofta får man en favorit på V75? 14%. Aldrig hänt tidigare. En gång har det hänt tidigare och fått en favorit under 14% och på V75. Så att, ja, ni förstår hur svårt lopp det här är. Så att det kommer kosta sträck. Men ja, vi får göra det bästa av det här loppet och gå vidare till avdelning 2 på V75. Ska jag få fram här. Där kommer lopp 2. Ska jag få fram mina papper också. 2140 meter autostart. Stor favorit här är ju nummer 6. Ola Samuelssons häst, Kaliffa. Stefan Persson kör. En häst som har gjort det bra vid flera tillfällen, men kanske, ja, vad säger du, Robertson? Ja, en jättefin treåring, stark och rejäl och sett väldigt fin ut när man ser loppen med den, men det är ändå en treåring, spår 6, inte så snabb ut,
Nej, det är ingen spik i min bok i alla fall. Däremot klar favorit, håller jag verkligen med om. Min vinnare är nog 4, vad heter det, Segway, som jag trodde på mycket sist på Halmstad. Det var väl lite blek. Jag vet inte om det kan ha berott på 2640, får man hoppas. Men Jeppsson på 4 kanske kör sig till ledningen igen. Det är min vinnare. 4 Segway. Ja. Jag glömde säga det i V71 där. Så... Jag ska bara gå och snyta mig. Ja, jag gör det. V71 där fortsätter jag. Jag glömde säga det att min take på... Eller en riktig, riktig kioskvältare för den som garderar. Det är nummer 4 där med Thomas Dahlborg. Som faktiskt såg jättefin ut med sparade krafter senast. Och intrycket var mer smakande. Löser den bara på 4 i volten. Så det här 1% känns alldeles, alldeles för lite på den här fin häst. Om man plockar flera hästar och garderar. Så jag har sagt det i alla fall att det är min kioskvältare i loppet. Men återigen till V752 här. Jag håller med dig. Jättefin häst, Kalifa. Men tittar man i programmet och ska försöka analysera detta så har du tagit sina segrar i lite billigare sällskap. Inte liksom härdade här på de här V75 tuffare loppen. För två start sen var det ute i 30 000 kronors lopp. Stod 12 gånger pengarna, 11 gånger pengarna. Gjorde ett jättefint lopp så prestationen är inget att säga om. Men liksom från att stå i 12 gånger pengarna i 30 000 kronors lopp på Eskilstuna till att bli 66% på V75. Ja, det köper inte jag 100%. Även om det är en jättefin häst. Men här vill man ju gradera. Ja, det är för mycket sträcka som du säger och inte van vid de här gängen, så definitivt gardera. Ja, och då lyfter jag fram nummer 9 där, Avicii. En sån här som kommer liksom med bra insatser, var jättebra på Solvalla för två starter sen. Senast blev den fast med en hel del sparat, det är en perfekt läge nu och sen kioskvältarna i det här loppet. Nummer 11 gjort det bra på slutet, den här hästen som ändå visat styrka och inställning, och nu får Jorma Kontu upp i sulken kontra Rolf Odén. Det känns som ett rejält kuskplus, 1%. Om det är någon som kan hålla igång hästar över ett långt upplopp så måste väl ändå Jorma Kontu tillhöra de toppen av dessa kuskar som verkligen kan hålla igång en häst. Så att, ja, vid gardering, glöm bort, för guds skull inte bort nummer 11 där, De Quattro med Jorma Kontu. Håller med om 11 där. Jag hade också lite funderingar på den där. Så, och som sagt, Kontio, hedersman på alla sätt. Och häst kan han verkligen köra. Ja, och jag lyfte ju fram flapsetting senast. Nu håller det på rätt istället. Gjorde det helt okej utan att kanske vara med i matchen där på V75 på Halmstad. Men då stod han också 54 gånger pengarna. Det var ju min kioskvältare då. Nu spår rätt. Kan han få smyga med och få lucka till slut? Ja, varför inte? Om man ändå är inne och garderar. Ja, men vi garderar avdelning 2 också. Yeah. Hoppas inte det här blir sånt här byrån när vi sitter i slutet sen och inte har någon spik här. Då får jag panik. Nej, och jag skrattade åt mig själv här nu. Jag sitter, tar in en snus och på med glasögonen. Man har blivit Leif GV nu på äldre dag. Ja. Nu kommer V73 här till er. Ska vi se om vi får med oss allt. 2140 meter voltstart. Innan du börjar nu, så här ska jag börja, Robertson, för här är min spik trots hög procent. Krebas med Feeling Burgerheide nummer 3. Det här Burgerheide. Ja. Som jag har följt sedan den kom till Krebas. Den kom till Krebas där, gjorde en start på Vaggeryd för 8 start sen. Första starten för Hans Krebas. Jag hade lite feeling för den, hörde av mig till Krebas inför den starten och han var positiv. Då hade den ett tufft utgångsläge och fick göra jobbet. Men det här är en tank som kommer passa ypperligt på Axevalla. Krebas har siktat på det här loppet. Står perfekt in. Om vi tittar här, han var jättebra på Mantorp på G75 näst senast. För 3 starter sen lyfte jag fram den på V75. Då fick den ett tufft lopp, hamnade fel på och då fick dödens. Efter det loppet för 2 starter sedan han vann på Mantorp så är det bara att kolla propositionen. Krebas hittar ett lopp med 25 000 kronor i första pris senast på Mantorp. Åker och vinner det plättlätt. Och nu står den helt perfekt inne på start i det här loppet. Och Krebas säger själv inte hur han har siktat hit.
den kommer komma till spets efter en liten bit, kanske inte efter, som man sa, kanske inte efter 50 meter, men efter 250-300 meter kommer Krebas köra fram här och med bra känslor. Det här är en häst som går hela vägen in i mål. Det man ska tänka på är att ska den få stryk, då ska den få stryk på speedkörning och någon som har fått smyga mig in i det sista, och det får man ta då. Men för mig är det här en jättebra vinnare, och trots lite högre procent så kommer jag gå på Felin Burdeheide med Hans Krebas. Nu håller jag tummarna för att du håller med mig och att du tycker det här är en bra spik. Håller med dig till 110%. Har faktiskt bara i Milla här antecknat en häst, nummer 3. Ja, härligt. Och då det jag som är här nu för att få ihop det här, så var jag tvungen att vara först på topp. Ja, det spiken här nu, för jag var nervös att du skulle ha samma spik. Ja, det jag det hade. Var jag hade den som spikförslag faktiskt, men det enda emot är väl då att han var slö ut i volt, att han inte är lika van vid det. Men Solvalla är väldigt snävt där uppe, så det är inte så lätt. Jag tror den kom iväg mycket bättre nu, dels för att den har fått prova det en gång, och sen bara 5 hästar på främre volten. Om det så strular lite så kan den ju köra sig tidigt till spets. Motbud är ju god med nummer 7 och några med, om man börjar sträcka på. Men håller med dig helt om analysen på 3. Ja, det är motbud där, 7 Gassabea som har fått lopp i kroppen nu. Men nej, vi lämnar det där. Hemmaplan också och siktat hit. Det känns som Krebas är skicklig på det här. Så att den ska jobbas in. Håll igång Krebas, säger vi bara. Och så går vi vidare till V75-4. Då ska vi se. V75-4. 2140 meter voltstart. Jämnsträckat lopp återigen. Vad lyfter du fram, Robertson? Lite inne på en rolig häst där. Ja du. Breda Blix Bombay, nummer 6. Tror den tar ledningen, så den skulle gå första gången med rycktussar. Det är faktiskt det kan vara mer resultat på första gången med rycktussar än första gången barfota, det ska jag lova er. Så förhoppningsvis en sån reaktion på det med. Lugauer, alltid hästarna i toppskick. Det är nummer 6, min första häst, men definitivt ett garderingslopp. Ja, jag håller med. Det är den där trean där jag är lite orolig för hur starten kommer. För den är också snabb ut, men såklart springspår på start med Conan Luga. Och det känns som det här spets som gäller då. Första ryktus är såklart intressant. Men det är om då Ljus ska svara upp där med Dara... Wow, vad heter den? Necessistas. Dira Necessistas. Ja, vi får gå och spåra sen när vi har sett några 7. Ja, och ha råd med det sen. Men det är en fin häst. Man sa Ljus upp i vagnen nu. Klara tung bana visar den senast. Skor på hovarna, inga problem. Vid gardering så tycker jag den är tidigt till 15%. 2 skrällar där bakom. Då lyfter jag fram framförallt 11-2%, den lane. Det var också min skräll, 11. Ja, den är bara godkänd senast. Kan avsluta bra. Har visat att skor inte är några problem. Får den hänga med i draget så kan den mycket väl spida snabbt till slut. Jepson kör också en intressant häst, 12% där. Chrono... Dessel, kanske. Den kör Jeppson där, och jag tycker det är en bra, den vann från så 15 senast. Inga problem med skor, nu är det vanlig vagn, men tung bana inga problem, så det är också tidig sträck vid gardering. Men som du säger, det står väl lite mellan de 2 första där. 6 och 3 spetskörning, och det som kommer till spets kommer väl förmodligen leda länge. Ja. Sen är det Maxevallas upplopp blir utslagsgivande, och då är det alltid kul att ha med några på 20 meters tillägg. Ja, det behövs. Det behövs verkligen. Det är ingen riktigt klar första häst i loppet faktiskt. Nej, känslan är ju lite att det här långa upploppet på Axevalla gynnar hästarna på tillägg. Nu har vi ju spikat och Krebas där på start, men det är en stark och rejäl häst. Men känslan är att det långa upploppet... Dels kan det gynna dem, och dels kan det ju bli lite motivationsgrej. Om vi säger som Lövgrens Digital Summit-spiken, hade det varit 20 meter till hade det varit jobbigt. Alltså,
Och om du tidigt kommer till spets och får dra, så det kan ju bli avgörande för en sån häst också, det långa upploppet. Ja, hade Ligisa Summit haft 20 minuter längre till, då hade jag befängt mig. Ja, det var det jag tänkte. Sen kanske han svarat ändå, det är inte det jag menar. Men det som du säger, de där, man tycker det är inte så många meter, men de hästarna vet också att det brukar kanske vara lite kortare upplopp. Ja, vi hoppar till V75-5. Nu ska vi se. Där fick ni upp V755 och här får jag upp V755. 2140 meter auto. Ja, ett häftigt lopp tycker jag med många fina hästar och ett svårtippat lopp i min bok. Du kanske har tagit någon ställning här? Ja, jag var lite inne på ett tag, men jag har blivit feg nu när vi har satt alla spikat, nu jäklar måste vi fortsätta. Annars tycker jag Vinci Nice nummer 7 är klar första häst, Johan Untersteiner, Peter kör, det är ju, har ju varit med i årgångslopp och suttit fast nu på slutet. Nej, 7 klar första häst, jag var lite inne ett tag på att spika den, men jag vågade inte. Ja, spännande, 7% just nu. Du får gissa vilken häst jag lyfter fram då. 3. Inte 3. Om du tittar på kuskar så hittar du vem jag ska lyfta fram. Hurberg, eller? Ja, exakt. Nummer 2. Hurberg. Thomas Hurberg. Och det här är mycket på att det här är en häst som kan mycket i ljusa stunder, men är väldigt ojämn. Men tränaren är Sten Hjul och alltså från Danmark på nyårsafton med 2 hästar upp till Skaraslätten. Och ska starta på Axevalla. Jag räknar med att Sten Hjul kommer med sin häst i form. Och det här är den bättre av de 2 han åker med. Så att räkna med att det är i ordning ställt i alla fall. Det är såklart är det på många händer. Men sen sätter upp Thomas Uberg som är skicklig som jag lyft fram många gånger. Jag kör oftast. Nu försvann ditt ljud. Thomas Uberg, perfekt. Ja, men från spår 2 också. Att han liksom lite kan välja hur han ska lägga upp loppet. Och längst bak hittar vi också 12 Gaylord Arms som kommer kunna flyga riktigt, riktigt vast över Axevallas upplopp. Så att, ja, men jag gillar din take där på Vinci Nice. Den hade jag faktiskt inte noterat så mycket av själv. Men jag blev sugen nu när du säger det nu med de här förutsättningarna och årgångshäst som du säger och har gjort det bra. Ja, procenten rolig med. Ja, jätte. Och jag håller med dig lite med elefant där. Jag läste någonstans den har gått med helstängt på slutet eller några skygglappar. Det kan jag säga också som tränare att vissa hästar liksom, det är 2 olika hästar med öppet huvudlag eller stängt huvudlag, så den kan ju verkligen hitta en växel till med detta nu. Ja, det känns som att de har hittat någonting på den i alla fall. Ja, men det är säkert huvudlaget, för vissa hästar kan liksom 18-2-1 och så kan de 14 med helstängt. Så det kan, det kan vara jätteskillnad alltså. Och sen blir det också 20 meter extra med Uberg i vagnen. Det är din take. Jag skojar bara lite. Alla tror det blir 20 meter extra nu med Svanstedt. Bara fan, det är bra i USA. Det är Uberg som gäller med 20 meter extra. Nej, då tar jag Uberg före. Ja, V756 tittar vi på nu. Kövras Joker, favorit. Fågel och viskar i mitt öra att du har en annan rolig idé i det här loppet, Robinson. Berätta för mig. Jag håller med om att Kövras Joker säkert ska vara favoriten. Är ju med god på allt bra spår. Mitt drag nummer 2, Valerain, som jag trodde mycket på senast på Halmstad, hoppade då från ett svårt spår 4 i volt. Helt andra förutsättningar än nu. Snabb ut, bike på. En häst jag tycker om. Riktigt rolig vinnare, nummer 2, Valerain. Ja, härligt. Och få drag här, för jag vill också gardera Kövras Joker. Även om mycket talar för att det för hästen också med spetsläge och Björgop och snabb ut och form på häst och 2 raka och så vidare, så finns det ändå lite incitament till att gardera, och det är just att det är skor på hovarna vilket kan trötta ben och det långa upploppet på Axevalla som kan ställa till problem. Och ska man gardera också så vill jag lyfta fram då där bakom André Eklunds andra häst som han själv var lite uppåt på bakom då. Han tyckte ju Kövras Joker var en jättebra chans och skulle ha bra chans. Men vid gardering så tar med André Eklunds andra häst här också 3%. Så jag har 2 roliga skrällar i det här loppet som gör att vi kommer gardera. Och nu går vi in i avslutningen där jag hoppas att Robertson har en vinnare till oss så att vi kan spika. V75-7, Silvesterloppet, dagens höjdpunkt. Vad gör vi, Robertson? Ja, just nu står vi väl och tillbereder en oxfilé inför kvällen. Och då är det ju roligt att ha en spik till det. Spik Ferrari Sisu.
Oj, oj, den har du varit inne på tidigare. Japp, spikade ju den till 7% senast uppe på Bergsåker där han blåste till dem från ett omöjligt läge. Tycker faktiskt han står bra till här nu. Det är 2,640. Han är i fatt rätt så snabbt. Det är många som vill gå på innerspår. Nej, han är bara bäst. Jag vet, jag brukar hitta 10% spikar och denna kommer ju stå mycket sträckare denna gången. Men man måste också ha vinnaren. Så Ferrari Sisu spik denna vecka. Ja, Silvesterloppet, Ferrari spik. Det blir ju så att systemet kommer ha spik på Ferrari Sisu här. Vi har ju Asen spik och Robertson har tagit fram sin. För den som verkligen vill gardera så är jag lite inne på nummer 11 där, certainly. Springspår, ensam springspår där på 20 meters tillägg, 5%. En rolig skräll vid gardering som är tidig. Men för att se så kan jag gärna jobba in en gång till, långt upplopp och så vidare. Så att ja, för att se så får jobba sig in, 2640 meter kommer säkert passa jättebra. Och ja, det är väl så att vi summerar systemet så med spik på Ferrari Sisu i V75-7 och Krebas i V75-3. Fyll in Bergenheide som jag ska jobba in över hela långa upploppet. Håll igång Krebas. Jackpot som sagt, Axevalla. Ni hittar andelarna på rekatochklart.com. Vi ska göra vårt bästa för att fortsätta den härliga formen som vi har här. Och gillar ni det ni gör så gör ni bara tummen upp. Och så säger vi gott nytt år till alla där ute. Och framförallt till dig Robertson. Gott nytt år så får vi börja året på bästa sätt. Vi avslutar ju framförallt på topp. Så att, ja, ha det bra nu Robertson. Så hörs vi. Detsamma, detsamma. Gott nytt år alla. Och så vet vi Kalmar 14 januari. Då ses vi. Hej då.